genomgående kajlång. Som det har spekulerats kring, men titta istället på hela kören bakom Abba Hanifrid. Det är hela Kungliga hovkapellet som spelat i Kungliga teaterns kör och alla artisterna som har varit med i den här första avdelningen. Och den har gått undan kvickt. Vi ska ta ett break så småningom här, men lyssna förstås med den.